Ja, här har vi två forwards i vinter som var med här i stadsloppet. Mikkel, du löpte på ganska okej här. Hur många varv blev det? 26 av dem, så det är väl okej tycker jag. Det är paritet med damsegraren, så det är du nöjd med? Ja, det är absolut. Ja, sen har vi Patrik Nilsson då, nyförvärv. Ska vi bli oroliga nu? Hur många varv blev det? Problem som gör att jag inte kan springa, så att jag cyklar hela försäsongen. Så att det var ingen idé att springa här heller. Nej, men du var med här i alla fall. Har du varit med om någonting? Alltså, vad känner du nu? Du har hamnat i Bollnäs nu. Det kanske du märkte en sån här dag. Ja, nej, men det är bra intresse. Det är folk runt hela varv och sådär och står och hejar och ropar, så det är roligt. Har du varit med om något liknande i någon annan klubb? Har de något liknande sån här lopp med så stort intresse? Nej, inte i Stockholm och ja, i Sandviken i alla fall. Men alltså, som just anordnas av föreningen är det inte. Jag träffade lagkapten Andreas West före loppet. Han var inte med alls. Han har lite hälseneproblem. Och du och dina knän, ska vi vara oroliga för er gamliga? Eller ni kan åka skridskor och trycka på där, va? Ja, jo, absolut. Och det här är ju, jag skulle ju kunna springa ett tag. Men sen får man ont imorgon och sådär. Men då är det ingen idé att hålla på. Utan det är bättre att hålla sig skadefri och sådär. Så att, det mår man bäst av i vinter sen. Hur, Christian Mickelsson, hur känner du då formen här? Jag tycker det känns helt okej. Det är under uppbyggnad, så det är augusti och framåt ska vara jäkligt bra tycker jag. Mm. Och hur mycket ser du fram emot att spela med den här gubben när det blir säsong? Det är alltid roligt att spela med bra spelare. Och det, hela Bollnäs kryllar av bra spelare, och sen nyförvärv med Patrik så blir det ännu bättre. Jag vet Patrik att du sa när du kom till Bollnäs att du tror det kommer att funka bra ihop med Mickelsson här. Att ni är ganska kompletterar varandra bra. Är det också vad du känner, Christian? Ja, absolut. Det är väldigt olika spelartyper. Så jag tror vi kommer att öppna upp försvaren så vi kommer nyttja varandra, tror jag.